Plot? Ett. Två. Kör! Galopp för 5 Tettelina från springspåret har vi 6 Dillkrona, 7 Keystone Toffee. Galoppen bit ner även för 12 Delmonica Sund. Ny ledare 7 Keystone Toffee för 6 Dillkrona. Galopp för 2 Temptation Ass. Invändigt som 3-1 Baroness Boko. Fjärde inre i nuläget för 4 True Blue For You. Just nu som första häst i andra spår 11 Lobella BB har i sin rygg 10 Please Be Patient som i sin tur följs av 15 Global Kitten. Strax upp till 500 meter. Diskvalificerade hästar är nummer 2 Temptation Ass, Lars Anwar Kolle och nummer 12 Delmonica Sund, Niklas Westerholm. 500 meter travade ledande 7 Keystone Toffee på 1.18,4. I rygg på ledaren 6 Dillkrona, där i andra spår 11 Lobella BB, 10 Please Be Patient. Invändigt följer 1 Baroness Boko, 4 True Blue Fury. Tredje ytter 15 Global Kitten, vi ser 14 Support Vacation som 4 i andra spår. Fortsatt måttligt tempo där framme till att då är 15 Global Kitten på gång i spåren. Vi kommer upp till 1000 meters passeringen, 7 Keystone Toffee travar kilometern på 1.18,4, har nu 15 Global Kitten på utsidan. Tittar vi längre ner i fältet, 50 ytter för 13 Blaze of Glory. Invändigt avslutar 3 Tattoo Widow, 9 Ivory Queen, längst bak i fältet 5 Tettelina. Bättre fart att vänta, vi har dem här med dryga 800 meter till målledande 7 Keystone Toffee, har 15 Global Kitten på utsidan. Där bakom 6 Dillkrona, 11 Lobella BB som i sin dryg har 10 Please Be Patient. Drygt 600 meter till mål, ledande 7 Keystone Toffee, hårt uppvaktad av utvändige 15 Global Kitten. Där bakom har vi 6 Dillkrona på gång då via tredje 10 Please Be Patient. De är inne i stallsvängen. 7 Keystone Toffee har 15 Global Kitten på utsidan. En bit ner i spåren ser vi 10 Please Be Patient. Men det är 2 ekipage en bit före de övriga här i utgången av slutsvängen. Invändigt 7 Keystone Toffee. På dennes utsida 15 Global Kitten med som tredje 6 Dillkrona. 7 Keystone Toffee. I andra spår har vi 15 Global Kitten. 7 Keystone Toffee. Övertag för 15 Global Kitten!